Alltså Kiki. Ja. Vilken färg börjar med? Jag vet inte, kolla. Börja med röd. Röd, orange, gul. Röd, gul. Nej, det här är enkelt, vad gör du för något? Är du dum eller? Det är fan enklare än mig, dumma jävel. Driver du med mig? Jesus, jag hängde inte med. Ta bara en annan låt som är lättare. Nej, jag behöver inte sånt här. Vill du köra igen? Jag är störd. Jag var direkt. Jag är ingen tapp. Jag måste bara öva. Men jag tror man måste göra hårt. Du är dum i huvudet, man behöver inte göra hårt. Så var det visst. Ja. Alltså du är mongo på riktigt. Nej, det börjar med röd, tror jag, eller gul. Okej, nu kom igen. Orange, röd, gul. Ja, jag vet inte. Röd, orange, gul. Inte så. Du vet, när det lyser rött så det betyder att du är dålig. Nej, de är dåliga, ja!